Lindos rastas spelar nummer 20, Emma Lundahl. Fokus har spår ute för otillåten trängning. Tiden 4.27. Yeah.
690 kronor. Och det är nummer 4848. Ni är välkomna ner till sekretariatet efter matchen för att hämta er pris. Tack för att ni stödjer vårt musik. Nummer 65, Sofia går utvisas 2 minuter för upprepade förseelser. Tiden 12.34. Fulltonna.
begärt timeout. Tiden 16.08. Perioden.
tiden 19.42. Skotten 9 för Åsvett och 5 för Lindås. Lindås, ursäkta mig. Skotten 21 till Åsvett och nummer 16 till Lindås. Priserna till matchens lirare idag är Petter Claesson Stör. Matchens vidare i Lindå. Rasta IBK är nu.